Great! Snyggt! Men jag vet inte, det var väl ingen best lap här nu tror jag. Nej, det var bara dåligt. Vad roligt! Det var roligt! Ja, det är det det ska vara. Det var superroligt alltså. Jag kan inte bana. Jaha, jag fattar ju inte. Men det går ju att bita lite i bort hela böjen. Jävlar vad det går att ställa. Du såg inte mig där efter dig. Åh! Visst stock ju där på alla. Ta, ta, ta! Ja, du får inte tro om jag håller koll på. Oj, vad det är ju. Ja, och